Barn- och ungdomsläsförståelse står i centrum i den mediala debatten. Varje år börjar cirka 60 barn i förskoleklass på VIA-skolan och ska lära sig den kanske mest utmanande färdigheten av dem alla, att lära sig läsa. Vi har frågat några av lärarna på VIA-skolan om deras förhållande till läsning och hur det var för dem att lära sig läsa. Christian är lärare som trots svårigheter blev både poet och en jättebra SO-lärare. Nu får ni höra om hans kamp för att bli vän med orden. Läsa för mig har aldrig varit naturligt. För att när jag gick i skolan, och jag gick i skolan för länge sedan, för jag är född på 70-talet. Så att jag gick i skolan, när jag var i er ålder, då var det i början på 90-talet. Förlåt, början på 80-talet var det. 84, jag var lika gammal som jag. Och när jag gick i skolan så var det inte så självklart som det är idag. För när jag började lära mig läsa, jag lärde mig läsa ganska sent. Jag lärde mig läsa först när jag gick i 1:an, 2:an. Ordentligt. Jag hade jättesvårt att lära mig läsa. För när jag öppnade böcker så var det så att de här bokstäverna som fanns i böckerna, sidorna, de hoppade runt. De kröp runt på pappret som det vore insekter och myror och flyttade på sig hela tiden. Så jag kunde liksom aldrig läsa vad det stod. Det var jättesvårt. Och det som hände, det var att jag hade även svårt när jag skulle skriva orden. För jag hade lite svårt att förstå vilka bokstäver som skulle komma när. Jag kunde inte riktigt förstå när det skulle vara dubbelkonsonant. Och jag kunde inte riktigt förstå de här TJ och SJ-ljuden. Och jag hade svårt med Ä och Ä. Och jag hade väldigt svårt att sätta bokstäverna åt rätt håll. Jag visste inte vilket håll magarna skulle vara åt i B och D som exempel. Så det blev väldigt svårt. Min lärare, som var en väldigt duktig lärare, hon sa ändå sådär att hon tyckte ändå att jag var duktig och sådär. Men hon tyckte att jag var lite slö och att jag borde träna mer på lärarna att skriva. Så jag fick höra att jag var lite slö och slapp. Och då fick jag gå i sån här specialsvenska. Det visade sig senare sen att det som jag hade, det är ju det som är ganska vanligt idag. Jag hade en läs- och skrivsvårighet. Så att jag fick ingen diagnos. Idag är det ju vanligt. Idag kanske man har läs- och skrivsvårighet. Man kanske har dyslexi. Man kanske har svårt att stava och svårt att läsa. Men när jag gick i skolan, då fick man ingen sån diagnos. Utan fick man istället veta att man inte kanske var så bra. Eller att man var slö. Eller att man var dålig. Att man inte tränade tillräckligt mycket. Men jag gjorde det. Min mamma läste jättemycket för mig. När jag var väldigt liten, då läste hon dikter för mig. Hon läste en svensk poet som heter Nils Ferlin för mig. Och min favoritdikt när jag redan var 4-5 år, det var en dikt som heter Cirkus Tigerbrand, som är en väldigt sorglig dikt där folk bara dör hela tiden. Men det var en sån här dikt och hon läste den för mig varje kväll, tror jag. Men under min skolgång så läste jag väldigt lite. Jag läste det jag blev tvingad att läsa. Men det är ju så att har man en diagnos som jag, fast det har jag ju inte, för jag har inte fått den testad, så visar det sig att vill man komma någonstans här i världen så måste man jobba. Så det jag gjorde var att när mina klasskamrater, när de pluggade inför ett prov, eller när de skulle skriva någonting på lektionstid, eller de hade rättstavning som vi hade då i engelska eller svenska. När de behövde läsa glosorna 1 gång, 2 gånger, som satt de, då behövde jag läsa dem 15 gånger, 20 gånger. Det var bara så. Det var mitt enda sätt att kunna hänga med. Jag förstod att jag hade svårt med det här, men jag måste ju också försöka. Och det är så, man kan ju alltid skylla på saker och ting att det är som det är. Och jag menar, men man måste alltid, då får man ta i lite mer. Och är det nu så, det är kanske någon som sitter och känner igen sig, fast jag kan inte heller. Jag tycker också att det här är svårt att stava. Och det här med hur många M är i gammal och gamla. Och tycker man att det är svårt, då är det det. Det är inget fel med det. Man klarar sig ändå. Det är inga problem om man inte kan stava. Man överlever. Jag har gått 4,5 år på universitet. Trots det. Trots att jag har det svårt. Och samma sak där, när mina studentkompisar på universitetet, när de skrev en inlämningsuppsats som tog dem 5 timmar att skriva, ja, då fick jag sitta 15 timmar. Men det är så det är. Vi är bra på olika saker. Jag är grym på historia. Jag är grym på geografi. Jag var jätteduktig i fotboll när jag gick i skolan. Men jag kunde inte läsa och skriva. Det sitter säkert folk här inne som är asbra på att läsa och skriva. Superbra på matematik. Jätteduktiga på att bygga någonting i slöjden eller hålla på med datorer. Men vi är alla bra på olika saker. När jag gick i 5:an, det vill säga i en ålder, då började jag läsa ordentligt. Och då läste jag en bok som det fanns en serie som heter Hector som handlade om en snubbe med helikopter. Ganska värdelös bok faktiskt, men vi läste den varje fall. Och sen så började jag intressera mig för läsa. Och jag läste mer och mer. Mycket ungdomsböcker, mycket deckare. Och när jag blev lite äldre sen så började jag läsa lite mer skräckromaner. När jag var 16-17 år så upptäckte jag att jag gillade att skriva.
Så att när jag var 20, då började jag läsa poesi, började skriva poesi. Jag vet inte om ni vet vad det är, men jag började skriva dikter. Jag började skriva poesi, och det visade sig att man kan tydligen tävla i det. Och det gjorde jag. Så att jag har tävlat i SM i poesiläsning. Då åker man runt, så går man och sätter sig någonstans. Man går och ställer sig på en scen, så sitter ni så här. Massa folk i publiken sitter och lyssnar. Och så ställer man sig på en scen, och så har man en mick framför sig. Och sen så släcks det ner i lyset, och så har man bara en lampa som lyser i ansiktet på en. Och så ska man läsa någonting som man själv har skrivit i 3 minuter. Och när man läst den, då ska de i publiken ge en poäng, ungefär som en konståkning. Och sen får man en slutpoäng, och sen så tävlar man den här slutpoängen. Och att skriva poesi för mig, det var viktigt. Som jag sa, eftersom jag inte var så bra på att stava, så blev poesin viktig. För att det jag gjorde då, det var att jag lärde mig en herrans massa ord. Jag förstod inte varför saker och ting skulle stavas på det sättet, men jag lärde mig att de stavades så, genom att skriva dem. Jag skrev och skrev och skrev. Och jag läste och läste och läste. Och ju mer jag läste och ju mer jag skrev, ju mer ord lärde jag mig och ju mer kunde jag. Och det hade jag otroligt mycket nytta av när jag kom på universitetet. Idag så läser jag jättemycket. Sen har jag läst mycket för min son. Jag tycker det är viktigt. Kom ihåg det när ni skaffar barn. Läs för era barn. Det är väldigt mycket nytta. Att läsa och att skriva, det är saker ni alltid kommer att använda för. Även om det kanske inte är i pappersform, så kommer det vara i form av digital bok. Ni skriver kanske på en padda nu för tiden. Man skriver på en dator. Man behöver inte ha papper och penna, men att man skriver. Och man ska inte vara så herrans rädd för att göra fel. För det kan inte bli mer än fel. Utan det är bättre att våga skriva och våga läsa. Och våga läsa högt. Inte vara rädd för det. Idrottsläraren Björn säger att man måste träna 10 000 timmar för att bli bra på till exempel fotboll, hockey, dans och så vidare. Samma sak gäller för läsning. Men det gick så där att börja läsa. Så jag fick gå till en tant som hette Anita som hjälpte mig att läsa. Det var 3 killar som fick gå dit och läsa 2 gånger i veckan, tror jag vi var där. Men så var min mamma så hetsig, hon bara: du måste kunna läsa, Björn. Så hon tvingade mig att gå till min morfar också. Och han var liksom så här, han var jättegammal redan då, tyckte jag. Typ så här 65. Och när han var lärare då, det var ju helt annat. Det fanns ju ingen dator. Så det, man skulle läsa då. Som mamma sa, när man skulle läsa, då fick man sitta och läsa i 40 minuter. Och sen kunde inte jag läsa, så läste han för mig. Och sen nästa ord fick vi fortsätta. Så vi höll på att traggla så tills jag gick i 3, tror jag. Ja. Under tiden så höll jag på att läsa min morfar, tvingade mig att skriva också. För det var också sjukt svårt, tyckte jag. Om man kollar så här på det fotbollsfilm i sommar. När man pratar om att man ska bli riktigt bra på någonting, så behöver man träna 10 000 timmar. Vad tänker vi att vi ska börja träna på någonting? Vi kanske vill vara med i OS i hockey 2022 eller något, kan vara lämpligt för er att vara med. 10 000 timmar, tänker ni, låter det mycket? Om vi börjar träna idag och träna varje dygn, dygnets alla 24 timmar, så behöver vi träna till sommarlovet slutar i 6:an. Så mycket 10 000 timmar. En del är sjukt grymma på fotboll. En del är sjukt grymma på att stå på händer. En del är grymma på att läsa. Då kan man tänka sig, ja, det är fuskigt att han är bra på fotboll, eller hon är bra på att läsa, eller hon är grym på hockey. Men det beror ju på de här 10 000 timmar att man har börjat med trappan uppåt. Man har börjat att läsa lite, man har börjat träna hockey, man har börjat spela fotboll. Så allting vi gör blir vi bättre på. Jag kan lova, om ni börjar kasta upp en boll i luften och fånga den, kommer ni vara grymma på fångarna, och typ om en vecka kommer ni kunna kasta 20 meter upp och kunna fånga den. Det är samma med läsning, läser man lite varje dag, så blir det grymt. Man blir mycket, mycket bättre. Och sen när man börjar plugga om man ska bli idrottsledare till exempel, eller man vill bli fotbollstränare, så kommer man till skolan där och tänkte, först bli idrottsledare, vi kommer bara spela fotboll hela dagarna. Jag pluggade lite i Norge också, bara för att det skulle vara ännu mer spännande att läsa. Och så fick man en sån här bok på norska. Och det är samma om man läser i Sverige. Den här boken är 400 sidor ungefär. Så fick vi den här boken och sa det var onsdag, tror jag. Så det syns vi på tisdag. Då har vi läst de första 118 sidorna. Jajamän. Det är då det verkligen är viktigt att träna. Att man kan läsa fort. Det är precis som man springer. Man kan springa fort, jättebra. Men kunna läsa fort är nästan lika viktigt. Och sen är det att man läser rätt. För det gjorde jag väldigt mycket fel på när jag var liten.
Att jag började läsa ordet och sen gissade jag vad som var felet. Eller gissade. Och sen sa morfar, så står det inte. För jag började om igen. Och så gissade jag nästa mening igen. Han bara, fuska igen. Och så höll vi på så typ 1 timme en gång i veckan. Och han sa att jag fuskade. Och sen till slut tröttnade jag på det att han sa till mig att jag gjorde fel. Det är inte kul att höra. Så jag började läsa orden ordentligt. Men det kan jag känna fortfarande när jag blir trött ibland. Att jag gör samma fel, att jag tänker, jag vet vad som står för ord. Jag hoppar lite vidare. Och sen kanske jag läser halva sidan i den här boken. Och sen kommer jag på, vad stod det egentligen? Så det är något jag tagit med mig från min morfar. Att det jag läser, läs ordentligt. Gör det bra. Det är ingen tävling att läsa fort. Även om jag och Simon läser den här boken. Och Simon skulle kunna säga att han har läst den på 1 dag. Och jag kanske tar 3 dagar. Men tävling är inte hur fort man läser. Utan det är att man är med på vad som står i boken. Och det är precis som vi ska springa 4 varv här inne. En del gör det jättefort. En del tar längre tid för. Men det är hur bra man gör det. Som i slutändan spelar roll. Vägen till att bli en läsande människa är unik för varje individ. Men några saker är gemensamma för de berättelser vi har hört. Alla våra gäster berättade att de hittat en drivkraft som gjort att de önskat att bli läskunniga. En kraft som drivit dem genom all den träning som krävs för att man ska bli en duktig läsare. Flera av lärarna berättade om vuxna förebilder som givit dem både inspiration och lust till läsning. En mamma som högläst mycket, en morfar som har lästränat med och som har inspirerat. De berättar också om en önskan efter underhållning och utbildning som givit dem en motivation att träna läsning. Alla berättar också hur viktigt det är med tålamod och uthållighet. Att bli en duktig läsare kräver mycket tålamodsprövande träning. Men som idrottsläraren Björn berättar, efter 10 000 timmars träning är man expert. Oavsett om det är fotboll eller läsning man tränar. För att orka igenom detta är det viktigt med starka förebilder och en egen drivkraft. Vilken är din drivkraft?